21 och 53 bestämmer utan räknare. Och Det måste vi tänka på att 36 kan man omvandla till ett tal upphöjt till 2 därför det är det en halv. Vi börjar med den. 36. Är upphöjt till en halv. Men 36 är samma som 6 upphöjt till 2 äh, upphöjt, upphöjt till en halv. Så de tar varandra så har vi 6. b. Här har vi 64 upphöjt till en halv. Men 64 är samma sak som en 8 upphöjt till 2 upphöjt till en halv. Och de tar varandra. Det blir 1. Så här har vi 8. Se. 8 upphöjt till en tredjedel. Det kanske är lite här svårare att se. Men 2 upphöjt till 3 är det också 8. Alltså 2 gånger 2 är 4 gånger 2 är 2. Upphöj till en tredjedel. Då har man den. Så tar man in. de tar varandra så har vi två. Och det sista nu då. Här har vi e D. Här har vi tusen. Upphöj till... Jag ska bara sudda. Upphöj till en tredjedel. Men tusen är samma sak som tio upphöjt till tre. Alltså tio gånger tvåhundra gånger tio är tusen. De tar varandra, så har vi tio.